Kapitel 1.10. Två ekvationer och två obekanta. Hittills när vi har löst ekvationer så har det funnits en enda obekant, vanligen x. Det finns ekvationer med två obekanta. Som till exempel x plus y är lika med 3. Den här ekvationen har oändligt många lösningar. 1 plus 2 är lika med 3. 5 plus minus 2 är lika med 3 och så vidare. Så vi kan inte hitta en enda lösning till den här. Men om vi har en ekvation till, för vilken gäller samma x och samma y som i den första ekvationen, då kan vi hitta en lösning som gäller för båda ekvationerna. För en ekvation gäller i allmänhet alltid den här liknelsen med balansvåg. När vi nu har två ekvationer behöver vi också två vågar. Jag använder här de här symbolerna. En låda för x, en flaska för y och en kilos vikt för de här konstanterna. På den första vågen får vi x plus y i vänstra vågskålen. Och 3 kilo i den högra. I den andra vågen får vi två sådana x-lådor och en y-flaska i ena vågskålen och 5 kilo i den andra. Nu visar ju den första vågskålen att x och y tillsammans är 3 kilo. Så om vi nu tar bort just den mängden från vardera vågskålen i den här andra, på andra vågen, så måste ju balansen hållas, för lådan plus flaskan tillsammans ska väga 3 kilo. Det visar den första vågen. Och då ser vi att kvar har vi en x-låda i ena vågskålen och 2 kilo i den andra. Alltså måste x vara lika med 2. Och då kan vi igen från den här första vågen ta bort x från ena vågskålen och 2 kilo från den andra. Då har vi ju tagit bort lika mycket från vardera vågskålen och balansen bibehålls. Kvar har vi y är lika med 1, för y väger 1 kilo. Ska vi lösa det här rent matematiskt utan några vågar? Så börjar vi med att skriva de här båda ekvationerna ovanför varandra och så ritar vi en klammer som håller ihop dem. Den här klammern visar att de här ekvationerna ska ha samma x och samma y när vi hittar en lösning. Här har vi nu ett ekvationssystem. Och vi har just kommit underfund med att lösningen är att x är lika med 2 och y är lika med 1. Och för att visa att den här lösningen, just båda talen hör ihop här, så lägger vi klammern här i svaret också. Ska man kontrollera svaret, vilket ju alltid lönar sig med ekvationer, så måste man kontrollera båda. Kontrollerar man bara den ena ekvationen så kan det vara att svaret stämmer i den, men inte i den andra. Och i den första, 2 plus 1 blir faktiskt 3. Och i den andra, 2 gånger 2 plus 1 blir faktiskt 5. Vi vet att vi har rätt lösning.